Hej, idag ska vi titta på en ny funktion som har slagits på svenska Wikipedia. Det heter Visual Editor och gör läget när man redigerar lite mer likt som en vanlig ordbehandlare. Idag när man ska redigera så trycker man där uppe och så får man upp ett litet fönster här som innehåller en del syntax. Den här dubbla hakparentesen skapar till exempel en länk till artikeln finlandssvenska. Men från och med igår då så kan man gå in på sina inställningar. Man måste alltså ha ett konto och vara inloggad. Och så går man till fliken redigering. Aktiverar Visual Editor. Och trycker spara. Då är den igång. Så går jag till en artikel här som jag vet att det finns ett litet fel i. Här har vi Marnes Ludvika. Och här har vi två flikar. Den gamla heter nu Redigera källa. Och den nya heter bara redigera. Och när jag trycker på den här så får jag upp en mer som en vanlig ordbehandlare. Och jag kan bara lägga till det här saknade i-et i administrativ historik. Och så trycker jag granska och spara. Och så får jag se att jag lagt till en skillnad här, ett i. Och det tycker jag ser bra ut, så då sparar jag. Och så tar jag rättare stavfel, skriver jag här. Och gör det som en mindre ändring, för det är inget stort. Och trycker spara sida. Så där, nu har jag uppdaterat Wikipedia utan att kunna ändra snutt kod.